Skulle du möjligtvis bara kunna hålla min gurka lite snabbt? Varför det? Testa hålla den. Du, nej, men varför det? Du kommer förstå, tror jag. Nej, men då tror jag också. Är du säker? Ja, jag är helt säker. Det är bara en gurka. Tjena allihopa, det här är en speciell tackvideo för att vi har fått 271 884,6 prenumeranter. Det är alltså en halv människa som bor i Gotland som följer oss. Och idag tänkte vi gå runt och busa med folk på stan, så får vi se vad som händer. Skulle du kunna hålla min gurka lite snabbt? Va? Skulle du kunna hålla min gurka lite snabbt? Nej. Skulle du kunna göra det? Snälla, kan du bara hålla den lite snabbt? Nej. Men testa bara, va? Det är en gurka. vänta, vi gör så här också. Kan du hålla min morot med andra? Det här är konstigt. Ta den. Vad håller du på med? Jag skojar. Jag håller på och filmar en video. Dolda kameran. Vilken tycker du är finast? Moroten. Du tycker moroten? Precis som jag skulle göra. Kan du hålla moroten? Ska vi se. Om du tar... Om vi lägger bananen här. Vad är det för jävla larv det här? Vi håller på och filmar. Ja, dolda kameran. Jag tar dig i mun då. Vad ska du göra ikväll? Vad jag ska göra ikväll? Eller, ingen aning. Eller typ säg idag. Konstig liksom. Fråga. Ingen aning. Jag ska hem snart. Vadå då? Var bor du någonstans? På Söder. Det är jättekonstigt. Jag bor i Nacka. Jag tänkte, men vadå, kan jag inte hänga med typ? Nej. Gör du något fel med den? Jag vet inte. Har du köpt den? Precis. Ja, jag fick den av en främmande man. Jaha, det tror jag inte är fel. Varför ska jag käka en gurka av en främmande man för? Nej, ja, det låter konstigt, men jag tror inte att det är något fel på gurkan. Men man undrar varför. Men då, jag fick ju en banan också. Men det var väl snällt. Det är ju jätteknäpp fråga, så där kan inte du bara gå och säga till folk. Varför inte? Du kan ju råka illa ut. Varför då? Tänk om du råkar ut för någon sån här galen psykopat. Har du inga föräldrar som bryr sig? Du måste ju ha vänner som bryr sig. Nej, jag har inga vänner. Har du blåst allt? Har du hamnat i narkomani? Nej, men han är inte väldigt... Ja. Smakar illa? Smakar rypnål. Vet du vad det är? Usch. Vet du vad rypnål är? Ja, men då tycker jag du ska kasta alltihopa i så fall. Jag tror jag kommer svimma nu. Nej, det är inte. Jag håller på att filma. Ska jag kunna ta en bild med dig jättesnabbt bara? En bild? Min flickvän älskar det du gör. Jag vet, det är säkert jobbigt med folk som kommer fram så. Du är fan längre än vad... Tjena, bra. Tack så jättemycket. Är det bra annars då? Ja, det är bra. Jo, det är sjukt ju. Vadå, hur går det nu efter liksom med PO och allt det där? Är det mycket fest och så? Ja, som fan. Det är det? Ja, jag kan tänka mig det alltså. Ursäkta, om jag skulle kunna få allas uppmärksamhet här. Jag kom med dåliga nyheter. Det är så att jag tar bort min vandrande pinne här under någon stol. Så ni skulle kunna kolla under era stolar. Den är typ så här lång. Jag har haft den sedan den bara varit ett litet barr liksom. Så jag skulle gärna vilja ha tillbaka den.